nu blev jag hög. Hallå uppe och välkomna till ny video på min kanal. Idag så ska jag bara göra någon liten video. Jag vet inte varför jag gör den här egentligen. I FIFA 17 har det kommit ett nytt glitch. Eller glitch och glitch, det är en sak som EA har inventat. Att det är ganska bullshit egentligen. Som ni ser har det här laget 93 kemi. Det här skulle egentligen ha kemi. Jag har egentligen full kemi. Om det inte vore för lojalitet. Som ni ser där, den är vit. Om den är grön så då, det är då det funkar liksom. Det är då en spelare uppnår mer kemi än vad den redan har. Om ni får en spelare och den spelaren bara 9 kemi, fast egentligen ska den ha 10, då har den inte lojalitet. Och jag ska berätta hur man får lojalitet på en spelare. Det första sättet att få lojalitet är att packa den. Så om ni är first owner så har ni automatiskt lojalitet. Men om ni har köpt den på marknaden däremot, då har ni inte lojalitet. Ett sätt ni kan få lojalitet då är att spela 10 matcher med den spelaren. Och det kan ta väldigt lång tid. Men det finns ett glitch. Ett glitch du kan göra för att uppnå lojalitet utan att behöva spela de 10 matcherna. Som ni ser har det här laget 93 kemi. Som ni ser, vänsterbacken har lojalitet och strikern och högermitten. Och det är för att jag har packat dem, som ni ser. Sådär, då ska jag visa hur man får lojalitet då. Så du går in på en spelare. Det här är ju likadant på båda konsolerna. Sen går du in på veckans lag. Det spelar ingen roll vilket veckans lag det är. Bara ta något. Och sen trycker du på starta utmaning. Sen får du välja vilka. Det här spelar ingen roll egentligen. Så vi kan ta ultimat bara för skojs skull. Så går vi in i matchen. Så trycker vi här. Och så bara skippa förbi detta för det är inte relevant. Det är här det händer saker. Så här kan ni välja att spela lite. Och ha lite kul. Men det ska vi inte göra. Det ska vi fan inte. Vi ska inte spela det här. Dåliga spelet. Dåligt. Så vi trycker på den här Xbox-knappen. Och det gör att jag kommer ut på den här skärmen. Sen trycker vi på start. Och sen går vi ner till avsluta. Nu har vi stängt av FIFA. Vi går in på spel och appar. Och sen trycker. Sen här har jag redan på FIFA. Så jag vet inte om jag måste ta bort det. Men det känns som att jag har typ någon fobi för att liksom bara trycka. Så jag vrider så. Jag går tillbaka. Vi kan inte öppna direkt från menyn, utan vi går in på spel och appar. Och därifrån ska vi öppna FIFA 17 igen. Så vi måste återstarta det. Men det viktiga är att ni trycker på det här, på hemknappen, innan ni pausar FIFA eller någonting. Innan ni pausar matchen. För ni ska trycka här direkt. För då kommer göra att ni hoppar ut ur FIFA. Och då pausar spelet automatiskt. Och sen stänger ni bara av det på start. Och sen går ni ner till avsluta. Och ja, om ni inte såg det innan så hade jag 9 matcher på alla spelare. Som jag sa behövde man spela 10 matcher för att få lojalitet. Så vi skippar förbi allt det här så kommer vi in i FIFA. Så, nu ser ni att jag har 100 kemi. Och vet ni vad det beror på? Jo, alla har lojalitet i laget. Och detta har berott på att jag har spelat 10 matcher med alla. Det här är väldigt bra om ni vill göra truppbyggnader och så. Det enda dåliga med detta är att det krävs kontrakt. Och för det mesta så vet du, så har spelarna 7 kontrakt för att ni har packat dem eller köpt dem direkt. Och det gör att ni måste spela 10 matcher, så ni måste ju lägga till fler kontrakt. Så nu har jag fått 3000 coins. Så jag gjorde den här spela utomlands saken. Fick vi 8000, oj det var mycket. Så fick vi 15 kontrakt. Vi kan öppna den nu förresten. Så har vi 2 packs. Det blir en liten packöppning också. Får vi se om det är lite. Det är nya uppgraderingar. Det är detta. Den här gången också. Det är bra. Sällsynt guldpaket. Ska vi se vad det är. Ingen walkout. Klart ingen stor flare. Är fucking seriös med mig? Kom igen, 50 packs. Jag vill ha ett bra paket nu, okej? Okay? Vi tar cigarettpaket istället. Förresten, det var någon som skrev att den var fej. Eller det var någon som skrev, de frågade. Det var någon som frågade om den här cigaretten var äkta. Liksom hur ser den. Det är till och med, den är ihålig, ser ni? Den är ihålig, hur fan ska den kunna vara äkta liksom? Kör vi. Ingen walkout, det är jättedåligt. Det är en ganska stor flare. Ah, det är han, Perisic. Yay, 50 pack. Fucking skit alltså. Okej, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni vill se mer av sån här små glitches och sånt, så vet du, får ni gärna likea videon. Jag tror att de flesta av er redan har sett det här glitchet innan. Men jag tyckte ändå att det var värt att visa ifall att någon hade missat det. Så jag vet inte om det här är mot the terms of service på FIFA. Men vem bryr sig? Tack för att ni har kollat på den här videon. Vi ses nästa år. Det ser jättebra nu allihopa. Ciao, ciao senorita.